Vi kan ju se det här som en funktion. Det här är ju y-värdet då här. Och när det står så här g2 utläser man det. Då ska man byta ut x mot 2. Vi ska räkna ut för vad y blir om x är 2 här. Och då får man ju följa de reglerna som är att man räknar ut potens först till exempel här. Gånger först. Och sen så får man det till 6 skulle det stå där. Här ska vi sätta in a. Ja, då byter vi ut x mot ett a istället. Där ska vi sätta in a plus 1. Okej. Då blir det ju faktiskt upphöjt till 2 där. Då blir det ju kvadreringsregeln här. Först måste man ta den potensen först ju. Sen gånger sen. Minus framför parentes får vi se upp med här. Då blir det byte. Och den sista är väl inget konstigt egentligen här. Det är ju den här då som blir 25a2 får man se upp med där. Man tänker att det är 5a gånger 5a.